Hej och välkomna till min bikecheck. Jag gör inte så ofta en bikecheck för jag byter sällan cykel, men idag kommer det ske. Och för att få det extra bra så har jag tagit hjälp av en producent, en kameraman och redigerare. Så det här kommer bli toppen. Oliver Lindqvist. Så här ser han ut. Det är nog många precis som jag som inte har så jättemycket att göra i dessa tider med coronavirus, men jag tror det är viktigt att man hittar små ljusglimtar i tillvaron för att lätta upp lite. Och min har varit att bygga upp en ny cykel. Det händer inte så jätteofta, men nu i alla fall gjort det. Så jag tänkte visa vad det är jag har byggt ihop. Den här bikechecken kommer nog ta lite längre tid än vad ni är vana vid, för att min cykel består ju inte bara av en ram, styre, ett par vevar och två hjul som nästan de alla cyklar nu för tiden ser ut, utan jag har ju betydligt mycket mer delar på min. Men vi ska försöka gå igenom lite vad jag har valt och köra på. Och då börjar vi med ramen. Det är en We The People revolver, förutom att geometrin är perfekt för mig. Den finns i olika längder som 20-75, bra gaffelvinkel. Så är den ju också svensk designad, mycket frisk. Och det tycker jag är en stor anledning till att köra på den här hojen. Så att det rekommenderar jag starkt. Sen till det så har jag beställt en Aros gaffel. Flatland gaffel. Denna gaffel kan man ta bort urbromsfästena på. Så ni som är lite veliga, vill jag köra broms, vill jag inte köra broms, jag rekommenderar den här gaffeln. För den kan man ta bort urbromsfästena, så blir det en traditionell streetgaffel utan broms. Och den här är ju en flatland gaffel, men den har dropouten lite framför centrum. Så man ändå inte får en helt spikrak gaffel. Det kan bli väldigt vingligt när man kör park och street då. Så att jag tror den här kommer funka perfekt för mig. Sen går vi vidare. Styrstolpe. Vad är det för någon? Det är en Patrol We The People. Aldrig kört på tidigare, men den ser fräsch ut. Jag tror den kommer funka perfekt. Och sen har jag en traditionell saltgyro. Det är den gamla traditionella Odyssey-rotorn, den första egentligen med dubbla vajrar som kom, men funkar fortfarande absolut bäst och är billigast. Så den rekommenderar jag starkt. Sen har jag gjort så att jag har en speciell gyrobricka, om det kommer lite närmare, som är lite vinklad uppåt. Och det gör att man får lite mer avstånd här mellan rotor och bricka. Så det blir lite mer dragavstånd. Väldigt bra. Sen speciala för mig när det gäller min frambromsvajer. I vanliga fall drar man ner frambromsvajern här genom pottspulten, hette det förr i tiden. Nu är det bara en gaffel man drar ner den i. Men jag vill kunna stå på stämmen för att göra lite trick. Så då har jag hittat på en helt egen uppfinning som jag rekommenderar ingen att ta efter. För jag är inte säker på att det är bra för gaffens hållfasthet. Men jag har faktiskt borrat i gyrobrickan. Här får ni komma riktigt nära och se här. Och sen så har jag även borrat precis mitt emellan lager. Vad blir det? Det blir lagret helt enkelt och distansbrickan. Så jag borrar ett hål in mellan distansbrickan och precis ovanför styrlagret och igenom gaffeln och trätt in vajern där. Så då blir det samma effekt. Jag kan snurra styre hur många varv jag vill utan vajern trasslar in sig. Sen styre, 4-piece We The People, kommer inte ihåg vad det heter nu, 9,6. Det är det högsta styret jag någonsin har kört. Jag är övertygad om att det är bra för min gamla rygg. Det blir lättare att sitta upprätt, lättare att dra runt tricken. Däremot är jag lite orolig hur det kommer bli att hoppa över den här crossbaren. Det är nog lätt att slå i tåna, men allt kan inte vara dans på rosor helt enkelt, utan man får ta lite ris, lite ros. Jag tror det kommer funka. Jag låter lappen sitta kvar så jag kanske kan sälja vidare till någon om inte det funkar som jag tänkt mig. Vi går vidare. Sadelstolpen. Viktigt är att en sadelstolpe ska minst vara 30 cm lång. Den kan aldrig bli för lång en sadelstolpe, den kan bara bli för kort. Och här har jag en layback för att jag valt att vända laybacken, det här böjda, framåt. Och det har jag gjort just för att få lite kortare avstånd på övre ramröret, som är speciellt bra när man kör flatland. Mindre bra när man kör rampo ska jag barspin, för knäna kommer ju då lite närmare styret när man kniper kring sadeln.
risk att man slår i med knäna i styre, men samma där. Man får ta lite av de negativa effekterna av de positiva. Jag gillar att ha en vinklad sadel just för när jag gör många flatlandtrick, man åker på framhjulet till exempel. Då blir det bra att sitta här bekvämt. Sadel är en Odyssey, också den specialgjord av mig själv. Limma på lite gummibitar för att få ett bra fäste i sadeln. Går inte att köpa, det här får man tillverka själv. Sen är jag även, om ni kollar här under, kommer jättenära. Här har jag jackat ut i sadeln lite. Och anledningen till att jag har jackat ut där, det är för att man ska kunna vinkla sadeln lite extra bakåt. Så man får den här vinkeln som jag vill ha. Så är man inte nöjd med vinkeln, då kan man faktiskt jacka sadeln och få den en liten bit till. Ja, vi går vidare. A few moments later. Hjulen. Vi tar framhjulet. Cortex tror jag det heter. We the People, eller klattnav med en G-Sport kromfälg. Väldigt svårt att få tag i kromfälgar nu för tiden, men jag känner för mig är ett måste. Inte så att man inte får bromsen att funka på vanliga aluminiumfälgar, det får man. För det finns mycket bra klossar i dagens läge. Men du får aldrig den jämna bromseffekten som man får på kromfälgar, så att för mig är det ett måste. Så en G-Sport kromfälg där fram med ett Cortex eklattnav. Bak. Samma fälg. Kronfälg såklart. Och sen så har jag ett Tapas Free Coaster heter det. Det är lite svårare att få tag på. Jag har fått beställt det från USA. Men det är som ett bakvänt kassettnav. Så att det är väldigt litet glapp när man trampar framåt. Man kan variera glappet såklart, men man kan få ett väldigt litet glapp. Och då kan jag även bygga om det här navet så att det blir som ett vanligt kassettnav. Så det är också en bra idé för den som vill prova ett free coaster men inte vill lägga ner pengar på något som man kanske inte vill använda sen. Det här går att bygga om så att det blir ett helt vanligt kassettnav. Ja, vad går vi vidare på? Vevarna. Det är ett par Fem, det visste knappt vad det var. Jag tror att det är en 165 vevar. Och jag har valt lite kortare vevar och det är också när man kör flatland. Man vill ha lite space, lite avstånd här mellan vevarna och däcken för att man inte ska slå i när man gör olika trick. Så att korta vevar är bra. Man skulle kunna gå ner ännu kortare till ett par barnvevar, 155. Men jag har tagit 165, det är perfekt för mig. Funkar utmärkt att köra street och sånt på också då. Sen innan min röst försvinner helt här ska jag visa även drevet. Det här är ett väldigt billigt, enkelt salt plus drev aluminium, 25 tandars. Och jag tycker att det är helt perfekt. Det väger mycket mindre än de flesta drev som finns att köpa. Och det håller utmärkt. I dagens läge, så i dagens trickåkning så kör man inte mycket sprocket grinds, sprocket stål. Man landar inte så mycket på drevet som man gjorde förr. Så att det håller och är lätt och billigt. Så att det inte alltid är det dyraste som funkar bäst. Kedjan. Det är en Kult Half-Link som det heter, halvlänk. Anledningen att jag väljer halvlänkkedjor är att du kan justera hjulet mycket bättre. Du kan bara ta bort en länk om du vill skjuta fram hjulet lite extra. Till skillnad mot en vanlig kedja som man alltid måste ta bort två länkar. Så du kan inte justera det lika bra. Så det är att rekommendera. Däcken är klatt. Vad är det för klattdäck? Jag måste kolla. Mirage, precis. Och de har jag aldrig kört tidigare själv, men jag valde de här däcken för att det är lite finare mönstring på dem. Jag tror att de här däcken kommer funka bättre för flatland. Det är lite ett finare mönster och de är 2,35 tjocka, lagom tjocklek. Det kommer gå lättare att snurra, de kommer rulla bättre. Så jag tror på de här däcken. Ja, vad har vi missat? Jo, pegsen. Då har jag valt Kult Butter Pegs. Det är paletta pegs med en aluminiumhylsa inuti med en plastsliv över. Och jag rekommenderar verkligen plastpegs. Vill man behålla bra stämning när man är ute i betongparken och åker och inte bli utskälld,
kör plastpegs. Sen tycker jag att de grindar inte riktigt lika bra. Lite opålitlig. Ibland glider de väldigt mycket, ibland väldigt lite. Så jag har faktiskt valt, men det här får ni inte säga till någon, att min grindpeg höger bak som jag använder mest har jag en Fiend stål. För jag tycker att i grund och botten grindar den alltid bäst. Men övriga pegs, plastpegs, och det jag rekommenderar det skarpt idag. Pedaler är klatt. Ingen aning hur de här fungerar, aldrig kört förut. Det blir en liten test. Samma sak, broms, U-broms är klatt. Och fram har jag testat en ny broms som jag inte testat tidigare, Shadow. Det är deras superlätta broms, väger jättelite. Så det ska bli intressant att se hur den funkar. Ja, och jag tycker det är viktigt att man ställer in cykeln efter sitt eget tycke och inte bara följer trender. Bland annat har jag valt att ha den här höga sadelstolpen, för jag tycker att det är viktigt att ibland vill man kunna kasta in ett riktigt härligt old school trick. Det gör dagen mycket bättre. Till exempel, varför inte dra in en Nori handstand? Så, det var min bike check. Jag tackar för mig och nu ska jag dra och testa om det går att cykla på också. Ingen aning.